Körskadorna inom skogsbruket ökar. Ett varmare och fuktigare klimat, mindre tjäle, uttag av skogsbränsle, tyngre maskiner samt skogsindustrins krav på råvara året runt är några orsaker till ökningen. Skogsvårdslagen definierar vad som ska betraktas som allvarliga körskador och som därför ska förhindras. Utgångspunkten för denna definition är inte djup och längd på körspåret utan effekten av körskadan. En körskada som leder till skadlig uttransport av slam till en sjö eller ett vattendrag betraktas som allvarlig. Den kan uppstå genom att en bäck passeras utan att marken skyddas, eller genom att jord eroderas i spår längs en slänt och förs ut i ett vattendrag. Slammet kan sätta igen lekbottnar och leda till död eller stress hos fisk och andra vattenlevande djur. Även näring och giftigt kvicksilver läcker på detta sätt ut i vattnet. Ta därför extra hänsyn till marken kring sjöar och vattendrag och korsa inga vatten utan broar. Jobba efter principen inte nudda vatten. Även de körskador som ändrar ett vattendrags sträckning eller orsakar försumpning eller dämning i och invid sjöar och vattendrag räknas som allvarliga. De här skadorna har också långvarig inverkan på vattnets kemi och på vattennivåerna i sjön eller bäcken. Det här har i sin tur också effekt på livet i vattnet. Ta därför alltid extra hänsyn till blöta partier i anslutning till sjöar och vattendrag. Körskador på torvmark i anslutning till sjöar eller vattendrag är också allvarliga. De här miljöerna har ofta ett högt innehåll av giftigt metylkvicksilver och störning av dessa miljöer ökar under lång tid läckaget av gifterna ut i vattnet. Det är det här kvicksilvret som vi människor i slutändan får i oss när vi äter fisk. Att köra sönder marken så att naturvärdena i tidigare lämnad hänsyn påverkas är också allvarligt. Detta kan till exempel innebära att man trasar sönder lågor eller dikar ut små lämnade fuktiga sumpskogar eller källflöden. Även körskador som påverkar framkomligheten på allmänt nyttjade stigar och leder eller som negativt påverkar upplevelsen inom allmänt nyttjade friluftsområden räknas som allvarliga. Alla sönderkörningar av fornlämningar och kulturlämningar betraktas som allvarliga eftersom de är oersättliga. I skogslandskapet finns en stor del av vår samlade historia och vi har en skyldighet att bevara den för framtiden. Alla de här allvarliga skadorna har långvariga eller i vissa fall permanenta effekter. Endast i undantagsfall kan skadorna återställas. I många fall gör en lagning av en körskada mer skada än nytta eftersom man rör om marken en gång till och på så sätt kvarstår de kemiska förändringarna längre. Dessutom försämras markens bärighet och i vissa fall löser marken upp sig. Lagningen av körskador är därför huvudsakligen en kosmetisk åtgärd. Det finns dock några undantag när körskador ska återställas. Skador som ger en direkt slamtransport ut i vattnet ska åtgärdas så att slammet bromsas upp. Även skador på stigar och leder ska lagas så att de blir framkomliga igen. Körskadorna har inte bara effekt på miljön. De kan också påverka själva produktionen i skogsbruket negativt. Körskadorna kan öka spridning av rotröta och ha påverkan på rötternas utbredning och upptag av näring och vatten.
Detta kan i sin tur leda till försämrad tillväxt och ökad stormkänslighet. Som markägare har du ett ansvar att förhindra uppkomsten av allvarliga körskador på din mark. Och det finns mycket som du kan göra. God planering av alla skogsbruksåtgärder, tydliga traktdirektiv till alla berörda samt tydliga kontrakt med berörda parter är viktiga åtgärder.